Nu är vi hemma hos Hasse och Sigbritt här. Vi har levererat en solcellsanläggning på 7,5 kilowatt. Det känns på något vis i tiden. Om man tvättar bilen hemma på garageuppfarten, då rinner vattnet ner i dagvattenbrunnarna som huvudsakligen är avsedda för att ta hand om regnvatten. Och framförallt så är det väl så att om man tycker någonting är krångligt, ja då ska man ju ringa hit. Det är därför vi är här. Det här är andra gången jag sommarjobbar hos Trollhättans Energi. Jag trivs jättebra. Hej på er! Hej! Hej Sam! Hej! Idag ska jag visa er hur vi blandar till en riktigt fräsch renande drink. Ett avloppsrör. Tjenare Bosse! Ja, tjenare Kalle! Vad gör du på dem? Jag tänkte tanka lite bilbas. Kanske lite dans. Det rullar nu, vet du. Fan, det är film är dyrt, vet du. Och hur gör man biogas? Var kommer biogasen ifrån? Jag bara fixa till den här så den är uppfattning. Ja, vi är på gång. Det är en nätstation. Vår senaste nätstation som vi har kopplat in i nätet. Så grundregeln, vad är det då vi spolar ner i våra toaletter? Kiss och bajs och toapapper. Oj. Wow. Stora mängder som jag känner igen. Imponerande. Alltså det är ju ett biogasmaraton utan dess like måste jag säga. Den är ju en klassiker så att, vad ska man säga? Den var skitgod. Det är fantastiskt att vara här.